någonstans? Nej. Gå ner här. Gå ner här. Hoppa ner. Va? Hoppa ner här. Jag kan glida ner där. Jaha. Jag kan glida på rövan ner där. Kom här nu! Nej, jag går inte den vägen, hoppa ner där. Men jag kan göra fotspår åt det här. Det är då. Dröm du. Jävlar! Det här är inte mitt fel, okej? Nej, det är det inte. Ah! Det här var så smidigt det gick. Ja, du får skicka upp mina vantar här. Titta här! Emily, upp då! Ja. Det var djupare. Lite grann, ja. Ska du hänga med igen, eller? Ja, jag kommer. Det är första vägen där uppe. Stå och filma mig när jag tar på mig vantar. Hej då. Emily, vad fan har du gjort med mina vantar? En jävla subba. Jag fick knappt i dem. Får du inte? Jag fick knappt i dem. Stackars dig då. Ja. Ja. Vinka. Hej! Hej. Okej. Ska vi gå här? Kan jag kunna göra ett spår själv? Varför går du där för? Det är mycket lättare att gå här. Men jag kan inte gå här. Ja, men gå där då. Ja. Nu vill jag se på den här filmen när de går hem. Och jag med.